Och så vill jag att alla kunder ska se den nya skylten med våra fina kampanjpriser. Men vi kanske borde förtydliga att det är en ny skylt. Mm. Ja. Det var ett väldigt bra förslag det där, Cindy. Fast hur vet man vilken av skyltarna som är ny? Nu är det glasklart. Mm. Men vet man varför man ska kolla priset? Men nu fattar varenda barnung i alla fall. Ja, men du, vad är priset? Ja, vad kan man vinna för något?